Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi montera en multikoppling till tredje funktionen på den här traktorn. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och tittar vi här så har vi två stycken lösa slangar med snabbkoppling. Och det fungerar ju att ha det på det här viset. Men ni vet, det är ju lätt att man råkar sätta en slang fel. Och vad händer då? Jo, då går ju redskapet åt fel håll när man drar i spaken. Så då måste man ju hoppa ur traktorn och koppla om igen så att det blir rätt. Jag vet inte själv hur många gånger jag har lyckats med det. Och sedan har vi ju det här med resttryck. Det är alltså ett litet hydraultryck som kan uppstå i ett hydraulsystem. Det kan till exempel räcka med att man kopplar lös redskapet i kall väderlek. Och när man sedan ska koppla på så kanske det har blivit varmt. Solen skiner, värmer upp hydraulcylindern som i sin tur värmer upp oljan inuti som expanderar. Och då uppstår det lite tryck. Och det trycket kan ju räcka för att man inte ska orka få dit den här kopplingen. Och man måste släppa på ledningen eller göra någonting annat för att lyckas. Och det där slipper man om man sätter dit en multikoppling. Man kopplar ju då alltså bägge slangarna på en gång och de riskerar inte att hamna fel. Många fördelar. Nu tycker jag vi ställer oss på den här sidan traktorn så ska vi kolla på hur kopplingen ser ut. Och den består ju då utav tre delar. Till att börja med så har vi kopplingsplattan. Och den här, den monteras i regel på lastaren. Och då skruvar man fast den ordentligt i de här fästhålen. Och sedan ansluter man ledningarna under till här. Och då det är gjort så är den här delen utav kopplingen redo att användas. Och tittar vi på den här rejäla spaken så skapar ju den en hävstångseffekt när man ska sätta i den andra kopplingen. Och det är ju det som gör att det inte är fullt lika känsligt med ett visst resttryck i hydraulsystemet. Och när man är hela vägen ner, då låser den fast sig. När man sedan ska ta lös redskapet, då trycker man in spärren här och så viker man upp så är kopplingen lös. Väldigt smidigt. Och en annan fördel, det är ju det här med renlighet. För att det är ju av yttersta vikt att man håller kopplingarna ren. Så att man inte får in smuts i hydraulsystemet som kan orsaka skada. Och jag vet inte hur många gånger jag har stått med en trasa eller tryckluft eller någonting annat för att göra ren de här kopplingarna. För att det inte ska komma in smuts. Tittar vi här så har vi ett rejält fjäderbelastat lock här med en gummitätning. Och det är väldigt bra för det här, det håller smutsen borta. Det var första delen på kopplingen. Andra delen, det är ju nippelplattan. Och om man tycker att den där är enkel att montera, då är den här ännu enklare. Här gör man bara som så att man tar bort snabbkopplingarna, om man har sådana. Och så ansluter man slangarna direkt på den här. Och sen är den här redo att användas. Men den tredje biten här då, vad är det för någonting? Jo, det är ju ett parkeringsskydd. Och det är ju för att den här inte ska hänga och slänga och riskera att fastna någonstans. Och även för att förhindra att smuts kommer åt. Så det här parkeringsskyddet, det skruvar man fast på redskapet. Och när man har kopplat lös nippelplattan ifrån kopplingsplattan så sätter man i den så här. Så håller det sig rent och snyggt och på plats. Så. Tre delar, enkelt att montera. Och jag tycker vi ska börja montera nu. Jag har stått här tillräckligt länge och snackat nu. Och det vi ska börja med då, det är att vi kopplar lös redskapet.
så ska jag skruva lös befintligt fäste och befintliga snabbkopplingar på lastaren. För att sedan tillverka ett rejält fäste där vi kan skruva fast kopplingsplattan i. Nu kör vi. Nu är det rensat och klart. Och jag har tillverkat ett fäste. Och till en sån här rejäl koppling så krävs det ju ett rejält fäste. Man vill ju att det ska kännas stadigt och att det inte svajar. Och det kommer det inte att göra med det här. Och nu är det ju dags att hitta en placering för det här fästet. Och man bör ju då ha i åtanke att redskapsfäste ska kunna röra sig fullt ut åt bägge håll utan att det tar i någonstans. Man bör även ha i åtanke att krokarna på redskapet inte ska kunna ta i här någonstans och förstöra kopplingen. Jag väljer att sätta kopplingen en bit ner så här, för då är den skyddad. Men heller inte för långt ner, för då kan hydraulslangarna ta i när man kör med redskapsfäste nära marken. Så ungefär här tänker jag svetsa fast det här nu. Och vid svetsning på traktorer så bör man ju tänka på att bryta huvudströmmen och att jorda svetsen så nära där du svetsar som möjligt. Och det är för att du inte ska få några skador på elsystemet. Några strömmar som går iväg och ställer till med någonting. Bryt strömmen, jorda nära, svetsa bra. Och det är vad jag tänker göra nu. Nu sitter fästet ordentligt fast. Och under tiden som det här får svalna så skruvar vi dit kopplingen på redskapet.
Så, jag drar bara åt lite grann. För att med de tidigare kopplingarna, där kunde ju hydraulslangen snurra sig hur som helst. Det kan de inte nu när de sitter parvis. Och en hydraulslang, det mår ju som bäst när det inte är någon torsion i den. Att man alltså inte skruvar den, ska man säga, längsledes. Så att nu när jag har monterat det här sen, då kommer jag släppa på dem så de får vara sin, ja, sin fria vilja så att säga. Och så drar jag åt dem där. Och det är för att de ska räcka längre. Inga grisknorr på hydraulslangen. Nej, nu ska vi kolla om fästavsvarorna. Och det har det. Och då är det dags att måla på det lite. Så det blir lite snyggt. Så. Och i väntan på att färgen torkar, så tar vi och fäster parkeringsskyddet på redskapet. Och då var det ju det här med placering igen. Gärna på förarsidan så man slipper springa runt redskapet. Gärna skyddat så att det inte riskerar att gå sönder. Och så får man ju heller inte förstöra konstruktionen på redskapet. Och med de här sakerna i åtanke så fastnar jag för den här placeringen. Här blir det bra, lätt att komma åt, lätt att göra rent om det kommer hit smuts och det är skyddat. Och redskapet tål att jag borrar här. Och det tänker jag göra nu. Nu ska vi se. Titta vad bra. Och när man ska använda det sen. Så. Det där är jag väldigt nöjd med. Och nu så har färgen torkat. Så nu skruvar vi dit fäste på traktorn. Så, värre än så där var det inte. Och nu ska vi känna om det är tillräckligt stadigt. Och det är det. Det vill jag lova. Nu tycker jag att vi tar och kopplar på redskapen. Ansluter det här så ska vi se om jag har kopplat slangarna rätt den här gången. Många gånger så kan man ju med små medel se till att arbetet blir både roligare, säkrare och trivsammare. Och det här är ju ett sånt exempel. Mindre krångel och smidigare. Och nu, upp med spaken som jag just gjorde, upp med locket. Ur med kopplingen här, ner med locket, fram med trasan. För att det här bör man ta till en vana. Att man torkar av kopplingen varje gång innan man sätter den på plats. Och det är ju för att i möjligaste mån undvika smuts i hydraulsystemet. Så. Kopplat och klart. Nu hoppar jag in i traktorn och provkör. Hoppas vi att det går åt rätt håll och att det är tätt. Ja just det, inte att förglömma. Vi ska ju känna på kopplingarna här så att slangarna är lös och ledig.
Så. Och så. Nu kör vi. Som ni såg så gick det alldeles utmärkt. Och redskapet gick åt rätt håll. Nu behöver jag aldrig oroa mig mer för att koppla fel. Och ni såg ju att jag körde i ändläge. Och det är ju för att när man har skruvat på hydraulik så är det bra om man kör det och pressar lite. Så man ser att det inte är något läckage. Det här ser torrt och fint ut. Och på tal om hydraultryck. Så om man har problem med kvarblivet resttryck, kanske lite extra mycket, då kan man köpa nipplar med tryckeliminator. Och de går lättare att få på plats. Då släpper de på trycket när de går ihop. För man ska inte förlänga spaken eller bruka våld. Inte mer än handkraft. Går det för trögt, leta reda på felet eller byt till en platta med nipplar som har tryckeliminator. Och nu ser jag framför mig en tid där jag slipper krångla. Slipper ta skiftnyckel och släppa på kopplingar för att få dit det. Slipper springa in i traktorn ut igen för att jag har kopplat fel och så vidare. Det här känns riktigt bra. Och det är varken svårt eller tar någon särskilt lång tid att montera heller. Så nu önskar jag er all lycka med er nya multikoppling. Och vi ses vidare i en annan film. Tack för att ni tittade och hej med er.